Då ska jag lösa den här ekvationen. Jag ser att jag har två fall av konjugatregeln. Så då får jag sätta igång och förenkla. 2 x i kvadrat. Det blir detsamma som 4 x kvadrat. Minus den andra termen i kvadrat. 3 kvadrat, det är 9. Fyran får vara utanför. Och så sen ser jag här, då har jag konjugatregeln. Så första termen i kvadrat blir då x i kvadrat. Minus andra termen i kvadrat. Det blir 1. Så jag får här då 4x i kvadrat minus 9 är lika med och multiplicerar in 4. 4x i kvadrat minus 4. Sådär. Och nu kan jag subtrahera med 4x i kvadrat på båda sidor. Och då får jag minus 9 är lika med minus 4. Och det här är då en motsägelse. Minus 9 kan ju inte vara lika med minus 4, Så ekvationen saknar lösning. Jag har ju förenklat bort alla okända x. Så att det finns bara kvar det här. Minus 9 är lika med minus 4. Så lösning saknas. lösning saknas.